snittets vara eller inte vara? Oj, oj, oj. I vilken ände ska vi börja? Alltså, vad skulle hända om vi skrotade det bara? Ja, då skulle det kunna bli hur som helst. Jag tror att... Alltså, om man ska ta bort snittet, då måste man sätta andra begränsningar. Tror jag. Med tre svenskar, varav en ska vara U21 eller en ska vara U23. Mm. Tror jag man måste göra. Ja, okay. För snitt håller ner kostnaderna. De, jag ska inte säga att de sänker kostnaderna, men de är stabila. Mm. Men då ska jag ha en motfråga till dig. Ja. Alltså, om du har värvat 6 stycken och så ringer du och säger vill du värva in en. Han vet att du har värvat så att du saknas 1,1 i snitt. Jag har 1,1. Mm. Jag kan inte begära vad jag vill. Nej, nej. Så, nej, en 1,1, men det finns ju flera som har 1,1. Okej, okay, ja, ja, ja. Och, men de är upptagna. Ja, du... men någon finns det alltid. Då finns det någon som har 0,9. Som du hellre tar då. Ja. Ja. Problemet är ju... Det är inte ett problem. Det är mycket snack ute bland folk som inte är riktigt, har inte helhetsbilden, men de som kostar pengar, det är ju de här som gör katastrofala säsonger, som när Kasper Chakvås Lejonen på 1,8 i snitt och slutar på 0,8 och sen går till Masarna på 0,8 snitt. 17 poäng varje match. Ja, det är de som kostar pengar. Mm. Det finns ju fler sådana exempel, men jag tar ett ganska nytt exempel. Mm. Det är där det är ett problem. Mm. Och nu är det ju redan klart, det kanske inte ni vet om, men det kommer bli ett schablonsnitt nästa år på 12-15. Ja, det hörde vi nu på den här gången. Ja. Ja. Och den kallar vi Lex Freud. Ja, nej, det är det är Lex Morgan. Ja, men det var ju griparna. In med alla förare i griparna. Ja. Jo, men det gäller ju att vara smart idag. Ja, ta in dem. Så jag ska inte säga att du gjorde något fel, för du gjorde helt det. Jag hade gjort likadant jag själv. Jo, men detta har vi gjort i hockeyn i många år. Frölunda tar in lovande killar, lånar ut dem till Oskarshamn eller till Timrå. Ja. Och så får de utvecklas och så tar de tillbaka dem som färdiga produkter. Jag menar, varför... Men du, gjorde inte du det mycket för snittet då? Nej, utan jag ser ju potentiell i förare. Jag ser ju en förare har potentiella möjligheter att bli bra. Men han är ju inte redo för elitser om han är 18-19 år kanske. Du har en förmåga att hitta de här guldkornen. Det är många du har plockat upp. Jo, jag har plockat upp många genom åren. Alltså, det är ju inte bara nu. Det är ju Dennis Andersson och det är alla möjliga gubbarna. Chris Holder och Troy Batchelor och så vidare. Men skitsamma, det spelar liksom ingen roll. Men nu har ju andra klubbar börjat följa efter. Vetland har ju signat Kubera exempelvis. Okej. Okay. Och lånat ut han till stav till Piraterna. Ja, okej. Och ska han utvecklas, få åka lite på svenska banor och några matcher och så vidare. Och sen kan han ta tillbaka han då till Vetlanda då. Mm. Så du menar att du inte har gjort handen på hjärtat, inte någon av de här förarna för snittets skull? Nej, ja. men det är ju så här att... Sandberg, lyssna här. Ja. Det är ju så här. Jag vet ju att det finns ju ingen förare som kommer gå upp till 3,0 i Allsvenskan. Det är omöjligt. Ja. Det gör de ju inte. Utan har de en bra säsong så kommer de hamna på mellan 2,0 och 2,5. Och då är det elitseriesnitt ungefär hälften. Mm. Då får jag in en förare på 1,250, 1,3. Mm. Och jag hade gärna tagit in Kasper Vorina på 1,250 eller 1,3. Mm. Nu fick han 1,179. Mm. Men hade jag inte tagit in han... och utvecklat han, så hade han ju fått sitt polska snitt. Och hans polska snitt förra året i högsta liga var 1,984. Ja. Mm. Han har ju kommit in på 1,984. Det är ju inte han värd. Nej, det är sant. Det är sant. Så att man måste ju vara... Och Morgan tar ju in Smektala nu. Mm. Och Smektala är ju en fantastiskt bra spelare, för han är lika bra som Drabik. Mm. Och han kom in liksom på 1,7 i Västervik. Ja. Han är inte värd 1,7. Nej, jag förstår. Inte hans första år. Nej, det är tufft. Ja. Mm. Och sen är det ju den här omräkningsfaktorn från olika ligor. Jag menar, Polens högsta liga är 1-1 då. Det är ju, och sen Polens andra liga, då är det plötsligt 0,8.
Då får man dra bort 20%. Mm. Och så vidare, så vidare. Och Danmark 0,6 eller 0,7 eller vad det är. Jag kommer, du har inte det riktigt i huvudet. Så det finns omräkningsfaktor då. Mm. Men alltså det här är handen på hjärtat. Självklart har jag ju det i bakhuvudet. Men jag hade tagit Vorina lika gärna om man haft 1,3. Mm. För jag vet att han försvarar 1,3. Ja. Utan så. Problem. Ja. Utan jag är ute efter profilen Vorina. Hade inte han varit redo hade jag låtit han vara kvar i griparna. Ja. Men han är redo och han kommer bli en attraktion. Nu har jag tagit Jason Jörgensen. Mm. Jag tog han egentligen förra året. Ja. Jason Jörgensen kommer bli en fantastiskt bra spivare för det. Mm. Nu kör han i Nässjö i år och utvecklas. Mm. Nästa år är han redo för elitserien. Mm. Kanske inte 14 matcher, men kanske 6-10 matcher där någonstans och skolas in. Mm. För de kommer till banor de aldrig har åkt. Mm. Och de, jag såg ju Drabik förra året. Fantastiskt bra hemma. Han hade snitt på 2,0 på hemmaplan. Mm. Men borta hade han snitt på 1,2. Okay. Du vet, det är nästan halvt. Ja, ofta ett bra första hit. Allting är nytt, banan är fräsch. Ut och så kör en bra första hit. Sen lite sämre faller han tillbaka. Men nu har han gjort det här hundåret i Sverige. Nu kommer han ju vara ändå bättre borta. För att han kommer komma ihåg. De har sina böcker, de skriver i vad de har för inställningar, hur banan var. Nu kommer han till Hallstavik nästa år. Då vet han och så här gjorde jag förra året. Och då kommer han göra bättre. Det är en inskolningsperiod. Och sen är det ju så att de här unga polackerna är ju billiga. De är jättebilliga, de vill ju köra. De vill ju utvecklas, de har en helt annan inställning till, och pengar är inte det viktigaste för dem. För klubbarna i Polen hjälper dem ofta. Ja, just det. Ja. Så att, så för att sluta, det, snittet är inget problem då tycker du eller? Nej, för mig, snittet behåller den nivån. Och jag vill avsluta den här diskussionen med att den poängpengen vi har idag... Ja. Den är i paritet med den poängpengen vi hade för 10 år sedan. Okay. Så priserna har inte stigit, de har inte gått ner. Nej. De ligger mellan 2,8 och 3,5 miljoner per säsong i grundserien på alla lagen. De billigaste lagen ligger på 2,8 och de dyraste lagen ligger på 3,5. Mm. Där ligger det, de har gjort det i 10 år. Mm. Okay. Och det är för snittet. Ja, just. Släpper vi snittet fritt? Så sticker. Då kan det sticka, för då är man lite kanske sugen. Men det har kommit in ett tänk i svensk bil de sista 2 åren. Okay. Som gör att vi pratar mycket mer om det här. Okay. Vi kommunicerar. Okej, okay, Morgan, du vill ha Pfeiffer. Okej, okay, vad betalar du han? Ja, jag betalar han det och det. Ja, men då vet den här diskussionen som Lejonen har haft med Dackarna i 10 års tid. Den har alla klubbarna nu. Ja. Vad har du för tankar om svensk speedways framtid? Oj. Så vi fixar det på 100 minuter? Ja, det är ju tufft alltså. Återväxten är inte bra. Nej. Det är ju ett problem. Ni har gjort något i Gislaved? Vi har gjort jättemycket i Gislaved. Crossbana? Vi har startat en crossbana för 65-85 kubik. Mm. Vi har ungefär 25 medlemmar. Träningar är måndagar och lördagar och vi startade detta förra året. Vi trodde att vi skulle kunna gå dit, David Rud och några som håller detta skulle kunna gå dit, prata lite med crosskillarna, få någon till att testa 250 så. Mm. Noll. Ingen som är intresserad att testa. Okay. Så vi trodde ju på en grej. Som... Kan det ta några år innan det lossnar då? Ja, men... Får man övra in så man lätt får man med. Våra målsättning får vara att få 1, 2, 3 till att testa utav de här 20 killarna som åkte förra året. Ja. Noll. Tvingar de dem att ändra sig? Ja, hota dem. Nej, men det... Där gick vi bet. Okay. Och vi lät dem ändå... vid 2 hemmamatcher får köra innan presentationen, visa upp sig och någon match, en match fick de till och köra hit i pausen på crosscyklar på speedwaybanan då, 2 olika, en stor klass och en liten klass, men ingen liksom som, det var ju uppskattat av publiken, men våra målsättning är ju att hjälpa svensk speedway att
få fram nya profiler. Man har ju hört då den här Craig Cook som är väldigt duktig crossförare som började köra Speedway när han var 23 eller vad det var. Och nu har ju England fått fram Dan Juli som också då kommer från crossen. Ja, kommer från crossen. Och kaparna fick ju fram Kim Jansson. Han var ju väldigt duktig crossåkare. Ja. Som började egentligen testa Speedway och blev en bra innan han då skadade sig. Och... Men, det, men om vi tar till den dagliga verksamheten som vi har idag så är det ju den här 04-05-kullen nu då som håller på med din släkting Pojan Tedde och Kasper Henriksson och alla de här som Noel Wadqvist och de här som är ganska duktiga. Men de är ju inte så många. Nej. Och sen har du Voentin som är född 05 då. Han är ju ett år yngre än de andra. Sen är det ju tunt. Det är ju guldhjälm och det här. Och det gäller att klubbarna engagerar sig. Och vi i Lejonen har ju vi fick ju egentligen en förfrågan om Steve Lennartsson. Om vi var intresserade av hans tjänster. Och det var vi ju då. Och han är ju sportchef i Lejonen på ungdomssidan. Ända upp till 250. Och han ska ju hålla i det här projektet och dra i det med guldhjälm till 80 kubik. Till 250 till prova på. Och det är ju ett sätt för oss också att visa kommunen att vi har ungdomsverksamhet. Ja. För sånt är de ju jättehårda med i kommunerna. Att bidrag och den här biten får man om man har ungdomsverksamhet. Så vi har ju satt ihop en treårsplan här nu. Att vi ska satsa på detta på ungdomssidan under 3 år och se vad det ger. Eller om det bara kostar. Men om 3 år, och vi säger vi tittar i stjärnorna framåt 3 år, vad är målsättningen att nå då? Nej, men det är ju att vi ska få fram... Årlagsförare? Det är för tidigt att säga, men vi ska ju inte kanske vara årlagsförare. Vi ska ju få killar som kommer att prova på, som blir guldiga, som blir 80-kubiksförare. För att behålla återväxten. Men A-lagsförare blir de kanske om 8-9 år. Ja, just det. Det är en lång process. Och så är det ju. Och varför man har spelarcykel ska man inte vara A-lagsåkare. Nej, exakt. Nej. Va? Utan vi vill ju bara att de ska hålla på. Det finns ju serier för alla. Så är det. Däremot tycker jag att det är lite synd att den här 250 bara går mellan 14 och 16. Den skulle gå kanske mellan 14 och 18 eller 15 och 18. Jag skulle vilja säga att vi ska inte stirra oss in på åldern. Nej. Är du mogen att köra när du är 16 år där, då ska du göra det. Är du inte mogen, fortsätt med 250 då. Ja, och att du får köra. Men nu följer de ju de internationella, får bara köra VM till du är 16. Men varför måste vi följa? Låt dem köra 250 tills de är 18 om de vill. Jag gör polackerna, de börjar åka redan med 12 år på 250. Jo, men... Polackerna, det är ju mycket... Jo, visserligen! Polsk riksdag där. Vi ska inte följa polackerna. Vi ska ha ett bra system för oss själva. Och vi ska inte stirra oss blind på vad de gör på alla andra ställen. Utan vi måste ta hand om svenska modellen. Ja. Och den har vi följt i hockeyn i många år. Det funkar där. Jag tycker att vi kanske borde ha en bättre svensk modell via förbundet och klubbarna. Har du några tankar med det? Eller... För det känns som att det jobbas dåligt på det. Ja, det jobbas dåligt på det. Men vi gör ju ett försök, gör vi. Men det är jättesvårt. Jättesvårt. För vi har ju ledare också som... Ni var ju Stefan Andersson sist. Jajamän. Och han har ju varit anti 80 kubik i många år. Ja. Han har ju själv en son, Elliot, som är 14-15 någonting. Ja. Som aldrig han har provat på någon gång, 80 kubik. Och Stefan, som är en engagerad ledare, vill inte att sin grabb ska åka 80. För 80, det är ju inte speedway. Det är inte samma sport. Nej, jag har förstått det. Och det är mer en social grej. För föräldrarna många gånger. Ja. De kampar och de grillar och de tar sig en jamare och när grabbarna är ute på... Ja, men det är ju en social grej och det hör man ju än idag. Jag som har jobbat som förbundskapten sedan 2014 och varit med mycket de här Kling, Voentin, Joel Andersson, Palovara och de här nu som är under 25 nu då. De saknar ju återlivet än idag. Just den här gemenskapen som de hade. Va? Och jag vet inte, Chris Oler är som en son för mig, jag vet ju hur han resonerar. De kör ju mer med motocrosscyklar, flat track-cyklar på speedwaybanan. Ja,
De kör all form av racing på speedwaybanor. Mm. Mm. Och han körde ju inte 250. De körde ju 125 cross med andra däck på speedwaybanor. Sen körde de ju 350 på speedwaybanor och sen upp på 500. Okay. Så när de är unga då, Jack Holden, Max Fricke, Brady Kurtz, Holden, Batchelor, Darcy Ward, ta allihopa. Så när de är 15-16 år och går på den här stora cykeln så är de vana med farten. De har en helt annan fart i sig. De är långt före utvecklingen. Mm. Är det ett problem där? Att de... Ja, jag tror att det här med flat track och motocross på speedwaybanor måste vi kanske... Och det är framförallt billigare. Mm. Jag menar, om du har en 85 kubiks cross, byt däck på den och så anordna... Lejonen ska anordna kanske en speedway-tävling med crosscyklar så det blir mer flat track på våran bana. Och det är en sån cykel billigare också? Ja, och framförallt efter. Det är bara högtryck och tvätta av den. Mm, jag menar speedway-cykel, det är ju 5 timmar i garaget. Ja, det hade en flat track-tävling i Måla på crossway. Ja, jag tror att där ska vi satsa. Det gick ett år och sen blir det för få anmälningar. Tror jag. Ja, jo, men man kanske ska få de som kör speedway att göra detta. Ja. Jag menar, jag vet ju Joel Kling som jag känner väldigt väl. Många Dacke-killar, Joel Larsson. Och de kör ju sådana här stubb-race och grejer. Ja, en duo. Ja, får de till att ställa upp? För att promota sådana här tävlingar. Ja, så vi måste ta på speedwaybanor. Ja. De har ju, alla har ju crosscyklar. Ja, så är det. Ja. Då får Svemo köpa in det. Man kan säga att det finns mycket tankar och goda tankar när vi är ute och pratar med folk. Men det ska göras också. Mm. Och det är där kanske det brister. Problemet är att vi måste ha någon som orkar driva frågan. Ja, så är det. Vi måste ha en heltidsanställd på förbundet som bara jobbar mot klubbarna och hittar på de här grejerna och engagerar sig och ut och driver frågorna. Mm. Nu man har så mycket idag. Jag orkar inte. Jag har ju, jag har ju nog med att ta hand om lejonen och griparna. Mm. Mm. Och då jobbar jag med detta. Mm. Mm. Andra lagledare har ett jobb de ska sköta. Mm. Och lägger lika mycket tid som jag gör på lejonen. Mm. Så man orkar inte ta på sig det här projektet. Nej, jag förstår. Bra avslutning, jättebra. Så vi avslutar här, hur tråkigt den låter. Jättetrevligt. Ja, mycket. Det har gått fort. Ja, det har väldigt fort. 5 snabba. Ja. Par-VM eller lag-VM? Lag-VM. Favoritbana? Målilla. Bästa förare i de tiderna? Tony Rickardsson. Vilka blir svenska mästare 18? Lejonen. Vem blir världsmästare? Ja, det var svårt. Det är så himla tajt i år. Ja. Men jag säger så, Craig Cook blir det inte. Nej, den är jättesvår, men jag hoppas ju Fredrik Lindgren vinner. Mm. För vi behöver en svensk och Linkan är värd efter allting tycker jag och börjar säsongen. Ja, och han är seriös och vill någonting med sin sport. Så Fredrik? Ja, Fredrik Lindgren hoppas jag. Mm. Starkt utmanad av Bartosz Marszlik. Ja. Är det inte för Magnus? Ja, nej, men jag har inte mer att tillägga. Utan det här har varit fantastiskt trevligt. Och det här skulle, alltså jag tycker det är så trevligt att jag skulle kunna tänka mig, nu har vi bott så långt från. Men så vi skulle kunna vara Fröjds hörna här en gång i veckan. Varje måndagkväll. Ja, precis. Inför lite. Men vi kommer nog tillbaka om det är okej. Ja, så gör vi så jättegärna. Ja, jag bor ju på framsidan, det är bara att komma hit. Ja, vi bor ju på baksidan. Hade ni kunnat vara kvar hade ni fått räkor. Ja, det ser du. Riktiga räkor. Ja, kolla på säck här ikväll. Ja, just det. Perfekt. Ja. Vi tackar så mycket. Tack för bok. Ja.